Varje år ställer cirka 40 000 deltagare upp i vad som har blivit känt som en av Sveriges tuffaste utmaningar. En svensk klassiker. För att klara en klassiker krävs att följande lopp genomförs inom ett år. Vätternrundan, 300 km cykling. Vansbrosimningen, 3 km simning. Lidingöloppet, 30 km löpning. Vasaloppet, 90 km skidåkning. Och det här är våra deltagare. Hamza Bogamsa. Jag ska göra en svensk klassiker för att visa alla ungdomar och alla andra i Sverige att det går om man vill. Rickard Herrey. Ja, det vill bara att erkänna. Jag är väl inne i någon slags 50-årskris och därför så ska jag göra en svensk klassiker helt enkelt. Jessica Bengtsson. Ja, men mitt liv har ju kretsat kring barn, väldigt mycket jobb. Och nu handlar nästa projekt bara om mig. Och det är en svensk klassiker. Alexander Sandsten. Drivkraften som jag har med en svensk klassiker, det är att komma till den formen jag en gång var. Sen har en liten grej till. Om jag klarar hela klassiken så ska jag fria till Kajsa efter Vasaloppet. Så det är väl egentligen den största drivkraften. Emma Igelström. Som simmare så tävlade jag alltid för att jag ville vinna. Det var det som drev mig framåt. Nu är första gången i mitt liv som jag tävlar för att faktiskt bara gå ut och ha kul och njuta. Den andra delen i en svensk klassiker är Vansbrosimningen, som är världens största simtävling. Över 15 000 deltagare tar sig an utmaningen. Loppet är 3 km långt och har alltid gått den andra helgen i juli. Den stora utmaningen med Vansbro är att man simmar i öppet vatten. Det ger många människor en obehagskänsla. Det är mörkt vatten, det är kallt och riktigt strömt. Vid startögonblicket är det trångt och det kan hända att man hamnar under simmare och får sparkar mot kroppen eller i ansiktet. När man simmar ner de två första kilometrarna så är det medström. Då är det en stor fördel att ligga mitt i älven och söka så mycket medström man kan. När man viker upp sista kilometern kommer man ut i stora Västerdalälven. Och där får man motström. Så det gäller att ha krafter kvar till den sista kilometern. Både för att man då är nedkyld, men framför allt så måste man ta i mycket mer för att komma fram till målet. På grund av rådande vattentemperatur, strax över 13 grader, har man i år beslutat att halvera sträckan. Den sista tuffa kilometern väntar simmarna ändå. När man är i min ålder framför allt, men det gäller ju hela tiden egentligen, så är det ju det här med att man liksom lägger av och tränar ett par, tre månader eller 4-5 månader och tycker att ja, men jag har nog samma kondition kvar. Funkar inte riktigt. Man går gärna upp i vikt lite grann. Musklerna liksom blir inaktiva, krymper lite, svårt att andas, trött, dålig kondition. Känns lite sådär. Men ja. Det är inte bättre att inte träna så. Det är bara att köra. Try to be best, cause you're only a man, and a man's gotta learn to take it. Try to believe, though the going gets rough, that you gotta hang tough to make it. History repeats itself, try and you'll succeed. Never doubt that you're the one, and you can have your dreams. You're the best around, nothing's gonna ever keep you down. Jag måste ju ut och träna inför Vansbrosimmet. Jag måste ju testa och se liksom och hitta liksom en form, men det känns inte bra i lungorna. Ja, jag vet ju inte riktigt hur de andra har förberett sig, men man blir ju lite orolig för Hamza
som bröt då på Vätternrundan och fick lite jobbiga besked innan precis. Och, men jag hoppas verkligen att han är målmedveten och kommer hänga med hela vägen ut. Jag hoppas det. Det här året infaller Ramadan i juli och det betyder att jag inte kommer få äta eller dricka någonting fram till solen går ner. Vilket betyder att jag inte kommer ha någon energi i kroppen. Men jag försöker att inte tänka på det. Jag kommer bara fokusera på loppet. Nu ska man bara hem och käka. Så. Ja, man har fått bryta fastan, druckit lite vatten, käkat lite små saker. Nu är det bara att gå hem och hugga. Jag hoppas ni är hungriga. Ja, man har ju tänkt på mat hela dagen och när det väl är dags att äta så ligger allting på bordet. Alltså varje kväll det blir som en liten fest. Man umgås med sin familj, man äter tillsammans. Och, ja, det blir en gemenskap. Det är en jättefin högtid. Nervöst. Jag har ju simmat liksom. Jag har ju aldrig simmat med så många. Det är lite samma som inför Vättern liksom. För nu är det så jävla nära. Ja, just nu är jag bara nervös. Som simmare så tävlade jag alltid för att jag ville vinna. Det var det som drev mig framåt. Nu är första gången i mitt liv som jag tävlar för att faktiskt bara gå ut och ha kul och njuta. Och bara utmana mig själv och göra saker som jag aldrig själv har gjort innan. Det gäller att hålla nere förväntningarna på sig själv även om jag vet att de kommer komma från andra. Jag heter Emma. Jag är före detta elitsimmare och nu ska jag ta mig an mitt livs första svenska klassiker. Jag tror att många förväntar sig att jag ska vara ruggigt bra i Vansbrosimningen med tanke på den historien jag har. Och det kanske är den distansen som jag är mest nervös för att jag förväntar mig mest av mig själv. Men jag slutade simma för 8 år sedan och jag har inte simmat mer än 10 gånger per år sedan dess. Precis som i de övriga grenarna i svensk klassiker så har jag faktiskt bara som mål att komma runt Vansbrosimningen. Jag tänker ställa mig på den där startlinjerna bara och ut och njuta av att tävla. Och jag har njutit innan också, men då har det mer varit de prestationerna. Shit, vilken jäkla känsla. Helt galet.
Nej, det kändes, det var en sån newborn swimming. Ja. Kanske sån här man ska få, eller ha, för att få upp flytläget till den var för 8 år sedan. Men, nej, det var skithäftigt. Njuter du av att vara i vattnet igen? Ja, det gör jag. Det gör du? Ja, det gör jag. Det var en helt ny upplevelse att simma i våtdräkt i öppet vatten. Det var skithäftigt. Jag fick lite så här... Jag tror det är känslan av att inte kunna jämföra hur det kändes i bassängen. Simma kan jag ju, det vet jag, men att det var bara nytt allting. Det kändes som en ny sport som man behärskade från början. Vi hade i alla fall tur med vädret. Ja, det var ju bättre än på Vätternrundan. Ja, ja, ja. Fast i och för sig har ju den här värmen inte hunnit påverka vattentemperaturen särskilt mycket. Jag tror att det är runt 13, 12. Ja, titta här. Hej. Titta här. Hej. Emma. Alex. Men hej. Emma. Jessica. Hej. Emma. Emma. Hej. Är det bra? Ja. Kommer ett simproffs hit. Vad härligt. Ja. Vi andra bassäng, kommer se ut som sniglar i vattnet. Ja, därför försvann våra chanser. Eller hur? Ja, precis. När vi diskuterade om vem som skulle vara snabbast, då blev det helt plötsligt ganska givet. Men det är första gången jag simmar Vansbro. Det har varit en liten sån här... Men jag tror alla simmare tänker att man ska göra det någon gång, men sen lägger man av och simmar och då går man aldrig till en simbassäng igen. Och så har det varit lite för mig också. Mm. Alltså jag simmar ju knappt någonting längre. Jag har nog simmat 5-10 gånger per år sedan jag slutade för 8 år sedan. Det kommer gå bra för Emma, kommer det göra. Men hon har ju lite andra förutsättningar än vi andra liksom. Hon jobbar som personlig tränare. Hon tränar varje dag. Alltså det hade ju varit en besvikelse om det inte går bra. Nu är det lite synd att den är halva. Jag hade velat köra för att få en tid för att kunna utmana den tiden. Mm. Men hur kommer det sig att de halverade den då? Kylan i vattnet. Alltså det är ju, har ju gått från... Det var ju uppe på 14, men sen var det ner på 12,1 och nu ligger det på 13. 13 grader. Alltså det är så jäkla kallt. Mm. Det tror man ju inte. Att, för nu känns det som att så här, det är sommar för att vi sitter här och är så här varma i hyn. Men det är ju när man hoppar i är det ju fruktansvärt. Ja. Men har ni varit ute någonting i öppet vatten och tränat eller hur har ni gjort? Eller har ni bara varit i bassäng? Nej, jag har inte simmat... så mycket inför loppet. Men jag har däremot bara simmat i öppet vatten. Jag har simmat en gång 3000 meter i öppet vatten. Och sen allt annat har jag simmat i bassäng. Utan våtdräkt? Utan våtdräkt. Men en gång 3000 meter med våtdräkt. Jag har inte så mycket teknik utan jag går bara på vilja. Jag har nog ingen teknik. Alltså jag går bara på vilja. Jag kan säga bara en sån varning till dig. Det är att ta det lugnt i början. För går, alltså, dör dina armar. Du har ingenting att sätta emot på slutet. Det är så små muskler så de hinner inte återhämta sig. Nej. Så det är bara mitt, så här, det är mitt experttips att verkligen hitta in i en bra... Jo, men nu sa jag ju inte någonstans att jag skulle köra allt jag kunde i början. Nej, men det var bara ett tips. Alltså, ja. Till... Jag älskar ju också att synas och höras, men på ett annat sätt kanske. Så här, alla tips och sånt, de är ju jättevärdefulla, men någonstans så kanske man skiter lite i det. Alltså, jag har ju inte tränat så mycket. Jag har varit en gång och simmat på bassäng med dräkten. Va? Ja. En gång? Ja. Okej. Okay. Gick det då? Ja, det gick bra. Men hur långt simmar du då då? Några gånger fram och tillbaka. Det här känns som Vätternrundan all over. Men är du van vid att simma i så här kallt vatten? Har du simmat i så här kallt vatten någon gång? Ja, så alltså, jag har ju tagit ett dopp i sjön och... Skojar du? Hamza, du är så skönt orädd inför de här grejerna. Jag har inte överdrivit min träning i det här, men han har simmat betydligt mindre och jag har simmat kallt vatten åtminstone. Det kommer bli tufft, tror jag, för honom. Alltså, han är ju hur skön som helst han också, liksom. Men alltså, just den inställningen att man liksom bara, nej, det löser sig, bara, va? Det finns inte i min värld. Det löser sig inte, utan man ger sig själv förutsättningar för att det ska lösa sig. Med tanke på kylan och alla strömmar och allting som är här i Vansbro så tror jag att de tar lite för lätt på det här. Och det kan göra mig lite orolig, för att det är inte som att hoppa i en bassäng på 27 grader och dra av några längder, utan det kommer bli tufft där ute under tävlingen. Den här månaden är det ju Ramadan och då fastar jag. Jag får inte äta eller dricka tills solen har gått ner. Shit, alltså. Tills solen har gått ner. Mm. I Sverige. I juli. I Sverige. På sommaren. Jag har en polare med mig som kommer göra det med mig. Och han fastar ju också. Så det kommer bli så här.
Ja, jag vet inte. Det kommer vara mer att vi typ garvar åt varandra. Än att vi gnäller på varandra. Att vi vill ha mat och vatten. Precis. Att de inte käkar något. Alltså jag ska vara helt ärlig. Jag tycker inte det är något särskilt. Mat kan du ju gå för fasen flera dagar ut. Eller alltså du kan ju lätt träna utan att äta. Men du kan ju inte träna utan att dricka. Där tror jag det svåra är liksom att efter man har simmat, då vill man gärna kanske ha någonting att dricka. Så det kan ju bli jobbigt. Jag kommer köra på fastande mage. Jag kommer vara tom i kroppen kan man säga, så jag kommer vara lite lättare än de andra. Så det var liksom, det var glida förbi. Man får ju ändå säga att Alex har tränat lite mer än ni andra. Jag kommer ändå slå honom. Alltså. Spelar ingen roll. Du kommer spö Alex. Du tar Alex. Du har toppat dig. Du är så välkommen. Ja, nu, och nu gästen, här gillar vi. Nu händer det grejer. Jag sa att det finns inte en challe att jag ska förlora mot Hamza i det här loppet med den inställningen han har haft. Jag vet att Emma kommer att vara tuff och henne har jag typ nästan gett upp hoppet på att slå. Det är hennes grej. Men de andra ska jag försöka slå. Det är mitt mål. Jag tror att Emma kommer först och på andra plats tror jag att jag glider in. Kan bli så att jag försöker spöa på slutet. Yes. Man vet aldrig. Nej. Strömmen kanske vänder. Alex, Alex. Det vore första gången. Chansen är lika stor. Strömmen kanske vänder. Och ni istid hinner komma hit. Vi har ju Alex i vårt startled. Vet du vad jag fick höra? Jag pratade med någon som kör första startgrupp nu. Mm. Att det är tydligen bra att jag slipper den startgruppen. För det är lättare att komma loss i den här. Alex, det går som en osalig ande. Nu får du lugna ner dig lite så inte massa energi går nu. Exakt. Det är bättre att lägga den i den här poolen, tänkte jag säga. Du ska bara simma i 40 minuter, ta det lugnt. Det är det som jag... Nej, jag kan se. Alla ska alltid hålla på och prata och jag vill inte prata med någon liksom. Du vet, jag skulle helst vilja bara sitta och blunda liksom. Och bara tänka i loppet liksom hur jag tror att det kommer bli. Det är därför jag blir så här att jag börjar gå i cirklar och för jag kan inte koncentrera mig för 5 öre liksom. Tjena. Bra. Har ni ätit mycket nu? Ja, jävligt mycket. Har ni laddat där då? Ja, jävligt laddat. Nu är det dags. Alex! Kom nu. Jaha, men hur är tävlingsnerverna nu då? Nu, alltså så fort jag gör någonting så... När ja, men det, jag kan inte vara still liksom, eller det är så här. Typ som ni står och pratar, vet du. Det känns helt ointressant för mig när det är så här innan tävling liksom. Det är... Jag märker att du börjar så här gå runt och liksom så här, bli lite som en osalig ande. Jag kommer inte tillbaka på det igen alltså. Aldrig i mitt liv. Den här hålan. Den här byn. Jag tror begravningsbyrån här tjänar mest. Ja, det är... Av alla butiker. Det är en guldgruva alltså. Det är fett kul att du är med alltså. Jag tror att jag kommer karva ihjäl mig i vattnet. Ja, det går roligt med oss. Det är ju bara att inse att man är före detta nu, liksom, även om man vill vara i sitt livsform. Men det är klart att jag har aldrig så här tyckt att pressen från andra har varit speciellt jobbig. Det är nog mer värt att... Jag känner att jag får ett extra påslag när jag går här kontra Vättern eller Lidingö eller någonting. För jag vet ju också att fan, det här är mitt element. Liksom. Och jag har någon slags sån här... känsla kvar i kroppen, hur minne hur det kändes när det var som bäst. Ja, precis. Hur känns det då? Nervös? Ja, nu börjar jag bli nervös. Det är inte så långt att se. Nej, men jag är väl nervös för det. Någonting. Och han tillsammans med många andra simmar för att hedra en klassiker general Gredius som inte längre finns kvar bland dem utan den här dokumentären. Hur lång tid är det stopp, Kajsa? 25 minuter. Det hinner du. Du får smörja in det också. Det kan ta lite lugnt, älskling. Så lite typ svimmar och blir kass. Ja, det är ju det. Hej.
Kajsa är ju med lite så vid sidan om, så vi ser ju henne hur hon liksom lite curlar Alexander. Här kan du ta på näsan. Hon är ju liksom där och bara räcker, fixar och donar och liksom för honom hela tiden. Det är helt magiskt att se. Och sånt enormt lugn. Och liksom tar ju honom på ett fantastiskt sätt. Så jag förstår ju att, han är, att hon är hans stora kärlek och passion. Det är ju massa saker som gör att jag tycker om Alexander. Eller att jag älskar honom. Så då får jag ju liksom ta hand om honom lite. Så det... Är du klar? Ja, jag är färdig. Men man vet att det inte är något som han menar ju inte att vara otrevlig. Det är för att han är så nervös. Att det blir så mycket liksom, på en gång. Så att det där tar jag av mig ganska snabbt. Vår relation så är det här, det är ju superviktigt för mig. Det är ju dels det därför jag är så nervös också. För att jag har ju stämt att jag ska klara det av anledningen att jag ska fria till Kajsa efteråt. Då blir det lite press liksom att jag ska klara det och det vet ju inte hon om. Lycka till. Vi syns sen. Ja. Älskar dig. Det är lätt och fint ute. Så sett på en timme. Ska du kråla hela loppet? Nej, men stundvis. Eller stundtals. På upploppet. Det ser så snyggt ut. Viktnedgången har gått bra. Den har nu efter Vättern har den väl den har inte gått upp utan den har stagnerat lite nu för nu har det ju varit ja helvete vad tajt det var. Nu har det ju varit midsommar och sånt. Så men det har inte gått upp någonting. Så det är bra. När jag vägde som mest vägde jag 114 nästan 115. Och nu ligger jag väl på någonstans mellan 97 och 100 beror på. Det känns väldigt bra. Ska jag bara få om den här. Så. Var det kul att se Alexander när han simmar? Är det? Ska du också simma sen? Ja. William är ju min stuvson eller alltså Kajsas barn. Och så Kajsa är ju min sambo så extra pappa är jag till William. Jag har ju inte kunnat träna så mycket och nu har jag börjat träna jättemycket så han är ju så van vid att jag tränar hela tiden. Så varje gång jag kommer hem nu säger han, har du cyklat? Har du tränat? Har du spelat hockey? Ska du simma med mig då? Nej. Så kan vi simma Vansbrosimningen sen du och jag? Nej, jag simmar mamma. Ja, mamma ska simma Vansbrosimningen. Mamma som älskar att bada. Vi är på mitt landställe i den stuga som jag och min man har byggt. Vi är fortfarande inte klara här, men det börjar liksom ta form. Nej, titta inte! Vi kan kolla sen när jag har målat. Då blir det jättebra, inte nu. Men det är Ola som bygger. Jag håller ibland i saker, plankor och sånt. Ja, det brukar vara ett bra samarbete. Ja. Ja. Och sen så sköter jag markservicen. Eftersom vi har tre små barn så måste de ibland äta och sova och sådär. Så det sköter jag. Det är väldigt skönt för oss att, för vi har väldigt hektiska... Tiden går väldigt snabbt annars. På något sätt så får man ihop familjen på ett bra sätt. Hur tror du det går för mig att simma 3 kilometer? Bra. Jag kommer klara det. Ja. Tror pappa kommer simma från mig då? Han är kanske lite snabbare än vad jag är. Kanske. Kanske. Det var ju riktigt snyggt. Jag tycker det ser bra ut. Jag är lite nyfiken på de här kråltagen som du lovade mig.
Men jag kan inte andas då. Men du kan ta 5 utan luft. Du är en talang. Du är en talang. Du andades ju. Är det slut? Det är slut. Sitta där borta. Varje gång man ska göra någonting som man är lite nervös för så finns det ju en, oavsett om man står på scen eller man ska idrotta eller göra något annat, hålla ett tal eller vad det nu kan vara. Så finns det lite anspänning. Man har nog lite nytta av att ha erfarenhet av just den grejen. Att ha lite fjärilar i magen. Men jag tycker det är liksom en liksom del av grejen. Då blir man ju lite extra taggad. Okej. Okay. Rickard, han smörade i mig med någon sån där kräm. Eller inte kräm, det var som vaselin. Det var så här får. Sån där får vaselin. Jag vet, det luktade får. Fett skarrig. Det luktar får. Ja, det ja, att Rickard, jag tror att han känner sig liksom att han vill ta Hamza under sina vingar och liksom guida honom lite genom det här och liksom de utmaningar som är. Jag vet inte om Hamza är mottaglig för det. Är det? Ja. Han är ju ändå 50 basts råsvenne. Och så kommer liksom Hamza från förorten, då blir det lite så här, alltså lite som typ Sven ska träffa Mohammed. Det blir lite kul. Jag tycker det är jättekul. Rickard är min grabb. Hade han bott i orten, vi hade tuggat han och jag tillsammans. Bara chillat. Det är min grabb. Jag skulle kunna hänga med honom. Kommer det här dra fiskar till oss? Ja, precis. Exakt. Nu lockar det lite fiskar. Ska du ha lite ansikt också, eller? Yes. Ta inte bara där glasögonen sitter precis. Nej, precis. Just det. Jag vet inte alls hur det kommer kännas. Jag tror aldrig jag tävlat 1500 meter någon gång. Det är liksom lite för långt för mig egentligen. Men jag ska ta det lugnt i början, är taktiken. Glida med medströmmen, ha det gött i 500 meter. För sen börjar ju loppet egentligen när det är 1000 meter kvar och motströmmen kommer. Det är då det kommer bli jobbigt. Man kommer vara trött, man får vatten i munnen. Man har förlorat mycket energi, mycket vätska. Så det kommer vara jobbigt då för oss. Så vi fastar. Okej, det här är första gången du gör det. Du har inte tränat speciellt mycket simning sista åren. Jag fick verkligen så här snacka ner mig själv lite grann för att hålla mig lugn och hålla pressen nere. Jag känner att jag är redo nu. Jag känner att det är dags. Det känns bra att Abbe med mig också. Vi krigar tillsammans. Sen om det är på tom mage eller full mage så kommer vi göra det tillsammans. Jag har varit sjuk innan. Jag har problem liksom att anstränga mig med lungorna och sådär. Så att för mig är det bara liksom att ta mig i mål. Nej, men inför den här satsningen så har jag fått jättemycket stöd från hela familjen och framförallt Ola. Så det känns jättekul och härligt att han är med på det här momentet och att han ska simma med mig. Good luck. Alltså jag måste greja det här. Det är kallt, det är djupt och det är ju det. Skiter sig det här. Så skiter sig allting. Vi får ju börja om med hela klassiken. Hörrni, vi har simmar Edel Adel här. Och här står en av mina absoluta favoritsimmare. Bröstim i första hand, va? Ja, det var det. Kan vi säga. Ja. VM-guld, några stycken? 5. Bara det. Någonting du vill säga till dina medsimmare här? Ja, men allihopa kör hårt. Och jag tänker i alla fall för första gången i mitt liv bara ha som mål och njuta i en simtävling. Gör det ni också. Perfekt. Emma Ingeström, vi har en tack för allt du har gjort för att du gör fortfarande. God morgon. Och är nu som sin ingen. Och Västerdal är en cirka där det då. För att säga att man märker skillnaden i stället.
ganska svårt att hålla planen liksom, hur man skulle ligga, för det var så otroligt mycket folk. Man får hålla den rytmen den framför håller helt enkelt. Och då får man helt plötsligt två stycken i ryggen som ser man på en som man ligger och sparkar på. Då kan man inte, vågar man inte ta ut simtagen. I början så fick jag väldigt mycket fötter i ansiktet och då blir jag skitarg och jag var så här, vad i helvete, min bana, ge mig den. Jag fick stånga mig fram under egentligen hela medströmsträckan, 500 meter, så jag kan säga att jag kände inte av någon medström någon enda gång. Pulsen bara steg helt och hjärtat bara dunkade. Man bara fan, man kände det. Alltså jag tänkte ju, jag kommer dö. Jag tänkte jag kommer dö, jag kommer drunkna på riktigt. Han stod under vattnet som Alice när han boxas lite. Alltså jag ser... Det ser helt del ut nu. Ta på dig själv. Hej, vet du hur kallt det är alltså? Jag kommer in i vatten. Det kommer fett mycket vatten in nu. Hey, hittar du några glasögon? Har de på halsen? Det är hur fan ska du klara Vasbro när du inte kan dyka? Ska jag göra det? Ja, alltså, vi får se till att klara det här. Alltså. Jag får inte mer igen. Jag tänker inte göra om det här så som jag gjorde med Vätternrundan. Alltså. Det finns ingen chans att jag ligger av. Alltså. Jag kommer köra på. Vi åker bara till Vasbro en gång. Ja. Precis efter svängen så bara fick man en chock, för då blev det kallt, det blev motströms och då kändes det som att alla bara var i vägen när man skulle simma. Han sa jag träffades lite här när det kanske var 500 meter kvar och då såg han ganska trött ut, så jag sa men så kom upp och lägg det här inne vid bryggan och så höll jag en lucka för honom. Men där var det ju precis jättetjockt med folk och jag fick jättemycket sparkar och så jag låg och så här zigzackade in fram och tillbaka hela tiden. Jag bara kände folks fötter i ansiktet och de försökte dra ner mig bakifrån och grejer, så det blev så här knas. Jag kunde inte komma loss. När vi vek upp från medströmsträckan upp i motströmmen så blev det ju direkt mycket, mycket kallare. Men sista 1000 meter var mycket, mycket mer behagliga än de första 500. En större känsla än vad jag trodde att ta sig i mål på Vansbrosimningen. Alltså, jag har gått i mål på OS, jag har gått i mål på VM. Jag vet inte fasen om jag har varit så glad någon gång som jag faktiskt var här i Vansbro. Ja, står jag här med Emma Igelström. Det här med öppet vatten kanske inte är din vanligaste specialitet, men hur var det här? Ja, men det var skitkul. Det var svårt. I början hamnade det längst bak i min startgrupp, så jag fick ju börja med att kryssa mig fram och får be om ursäkt om jag slog några på axeln. Jag försökte vara lite smidig. Men som simmare är man van att ha sin egen bana. Jag tror att det jag är mest glad över, det är att jag tyckte det var så fruktansvärt roligt. Alltså jag hade kul varenda meter här ute. Det var helt andra utmaningar än vad jag någonsin har varit ställd för i en bassäng innan. Så glädjen av att jag faktiskt håller ganska bra topp 30 och glädjen av att jag tyckte att det var så kul, det kommer jag ta med mig här från Vansbro. Thank you.
Sista 100 meterna så spurtade jag och simmade allt vad jag kunde in i mål. Det går inte att jämföra med Vätternrundan där man liksom har hållit på så länge, utan här var det bara att ge järnet de sista 100 meterna. Ja, när man kom fram där och slog handen i så var det riktigt skönt. Det var också så här att man kände jag har klarat det. Det är liksom ingen som kan säga att jag inte har gjort det nu. Det var jobbigt. Men när jag såg att det var 400 meter kvar, då tänkte jag, nu kör jag. Nu kör jag tills det, ja, det får bära det bästa. Liksom. Det gick ju bra. Simmar ju om hur många som helst. Det var kul. Men det var jobbigt alltså. Man är bra slut i armarna. Men jag simmar ju om Abbe och Hamza och Rickard. Så att jag är ju jättenöjd att jag spöar några grabbar. Du har ju redan fått medalj och allting. Ja. Ja. Nu. Fan vad bra. Nu har vi gjort 2 av 4. Ja, grymt. Jag tror det var typ 250 meter kvar av loppet innan jag skulle i mål. Då ser jag ingen av grabbarna. Jag var fan, jag är lika bra till. Jag kommer komma på tredje plats. Det, jag var fett glad. Jag såg att där framme ser jag en rosa mössa. Aha, vem kan det vara? Ah, titta där, det är Hamza. Det var lite trevligt att komma glidande förbi honom och säga, nu är vi snart i mål, Hamza. Ja, ah, fan, vi är snart i mål. Och så drar han, han börjar kråla. Jag bara, jag pallar till kråla, jag låter han gå. Känslan att komma i mål, det spelar ingen roll hur trött jag än var eller det, mina ben. Jag kunde inte känna benen, jag var så spaghetti. Alltså, hela kroppen var helt fucked up. Jag var trött, jag såg i synet. Men ändå, jag är glad igen. Ah! Fan, vad bra jobbat! Ah, duktig du är! Grattis! Gött! Bra jobbat! Bra! Vad är Jappe då? Hej, Jappe! Sista, kom igen nu! Kom igen! Kom igen! Du är klar! Ja! Bra, Abbe! Bra, Abbe! Bra jobbat! Bra jobbat! Grattis! Gött mos! Bra, Abbe! Du tog det målet. Ja, jag är lite sällskap här också. Ja, Abbe, det gick bra fan. Han körde på bra. Ja, ge mig stöd och motivation. Det är bra att ha. Man blir starkare. Psykiskt. Det känns så jävla bra att ha med honom på klassiken och göra alla grenar tillsammans med honom. Klassiken är ju speciell på det sättet att det blir en slags... Alltså allt det här gemenskapen och stoltheten som det ger människor. Vassbro 2, lax 14! Folket här är fantastiskt, särskilt nu under loppet.
Innan jag satt och drivit lite, ja, jag är för håla. Men nu stod alla och hejade på en hela vägen. Och efteråt kom fram och frågade, ja, hur gick det? Du vet, alla var helt trevliga. Alltså. Jag har bara bra att säga om Valsbro. Jag är jätteglad och jag är jättestolt över att jag har gjort en halv klassiker. För bara några månader sedan så trodde jag inte att jag skulle kunna klara någonting av de här delarna. Så att jag är fantastiskt glad. Bara 2 av 4. Ja! Du startar igenom. Ja. Hur lätt som helst. Jävla skönt. Hur lätt som helst. Att alla tog sig mål, det var ändå bra liksom. Det är ju kul, man blir ju jätteglad liksom. Gladast blev man att jag kom 2. Till dig och bebisen. Att Kajsa är med här nu, det betyder allt liksom. Hon är så... Jag tror inte folk fattar liksom. Jag kan vara ganska jobbig. Speciellt när jag blir nervös. Oavsett vad det är liksom. Så ja, nej, hon är grym. Det är så varmt att springa med 2 tröjor. Jag måste ta mig när jag får koka ihjäl. Alex! Alex! Men då får ni fan komma ikapp. Jag tänker inte stanna. Det gör ont i kärs. Och så är det jävligt störande med alla jävla stockholmare som drar armbågar i ryggen på en. Jag har så ont i mina ljumskar. Och mina ben känns som stubbar. Så jag är så slut. Jag kommer inte kunna gå ur sängen imorgon bitti. Det är ingen som vill ha en pappa som är en förlorare och jag ser mig inte som en förlorare om jag tar mig i mål på det här loppet. För det är sjukt jobbigt med tanke på att jag har så jävla ont. Jag dör!